Tjena alla glada, Linus här från Let's Fish Movies. Idag kommer jag att köra ett pass, helt ensam. Fredrik jobbar idag tyvärr, så jag förklarar mig själv. Det kommer bli ett litet kort rekpass efter gädda inför tävlingen på lördag. Så ni ska få hänga med i en liten vlogg med mig idag. Så, let's fish! Då är vi i första spotten här. Jag hoppas ni hör mig, det blåser lite mycket. Men det jag tänker göra nu, det är egentligen att åka runt med båten, ekolodet i här, börja leta betesfisk. Eftersom att det här är ett rekpass inför på lördag, så är inte min tanke idag att liksom dra så många fisk som möjligt. Det jag vill leta efter är betesfisk och se om fisken är huggvill på några ställen. Så får jag en fisk på ett ställe, kommer jag röra mig till nästa ställe och se om de hugger på fler ställen. Så vi kan dra en slutsats till på lördag. Det är så planen ser ut för idag. Och får vi se om det händer någonting eller om jag hittar någon betesfisk. Det jag tänker jag nu är att slänga på ett gummibete som jag kan tänka fiska från 7 meter ner till 12 meter kanske. Får se om det fisken stiger och hugger. Det är 10,2 grader i vattnet. Så ganska varmt ändå för att vara så sent på året. Men vi fiskar en insjö också idag. Så får vi se om de är huggvilliga. Just det, en annan sak också som är väldigt, väldigt viktig när ni fiskar. Och speciellt när ni är ute själva. Där den här flytvästen. Den ska alltid vara på. Jag vet aldrig när olyckan är framme. Om den ramlar över bord eller vad som helst. Så flytväst på. Det är väldigt viktigt hörni. Let's fish. Så det betet jag kommer starta med är den här Vestin. Med en 15 grams skalle. Och stinger under. Så man kommer ner en bit. Till betesfisken. Så vi ser om de är sugna på den här idag. Det jag gör nu, det kastar ut. Det är ganska djupt här. 20 meter nästan. Låter den sjunka. Sen vill jag in den ett tag. Ett vevstopp och fortsätter. Det är svårt att veta nu hur snabbt de vill ha det. Eller hur sakta de vill ha det. Om de vill ha vevstopp eller inte. Så man får ju liksom testa sig fram för att hitta melodin för dagen liksom. Så många gånger när man fiskar, speciellt jag i alla fall, är att man står liksom bara och kastar ut och vevar och så gör man lite vevstopp ibland och sådär. Och så tänker jag inte riktigt vad jag gör och så hugger det. Utan det är viktigt att hela tiden vara koncentrerad och veta att hur vevar jag hem mitt bete just det här kastet. Så att ifall det hugger att man kan testa samma sak om det bara är en slump eller om det är ett mönster för dagen liksom. Så det är viktigt att hålla reda på hur du vevar hem ditt bete just det här kastet du får fisken på. Så man ska alltid vara uppmärksam och se för att det är då du blir en bättre fiskare när du... Där satt den också. Åh, jag missade den. Som sagt, ska alltid vara koncentrerad. Där satt han kom där igen. Där kom han. Det är en helt okej fisk ändå. Eller en 70 tror jag att det är i alla fall. Så vi ser om vi får in den i hån bara. Sådär. Sådär hörni. Tog inte många kast i alla fall, men jag vet, tredje eller fjärde kast för dagen tror jag. Så jag ska kroka av han nu så visar jag han för kameran. Så där hörni, ingen jättefisk men 78 cm, nästan 79. Hade nog kunnat fått den till det om jag hade kört, men en helt okej fisk. Väldigt tjock. Roligt att få den efter 3D kastet bara, så ska vi tillbaka den här. Får åka ut igen, jag åkte inte till kanten nu. Jag blåser lite så jag låg inte kvar där ute helt enkelt. Men släppa tillbaka den här så vi ser om vi kan få något till. Så, let's fish. Och det ni ska tänka på när ni fiskar så här, när man låter jiggen dala ner mot djupet man vill ha den på, så ska alltid ha spänd lina så man ser på linan eller känner ifall det blir ett pet i droppet. Annars om du har så här slack lina, då känner man liksom inte petet eller ser det inte. Så det är viktigt att ha spända linor liksom när ni i droppen. Och här är det otroligt mycket betesfisk alltså.
Det är helt otroligt. Och det är ju positivt. Då är oftast rovfisken här i närheten. Men sen kan det också vara en nackdel att det är så mycket betesfisk att predatorerna har så mycket annat att välja på än betena. Men det är bara att kämpa på och se vad som händer. Spöet jag kör med idag är ett gategramspö. Odelat. 8,1 fot. Upp till 140 gram. På där sitter en Shimano Calcutta 301D. En otroligt skön kombo. Och det jag gillar med det här spöet är att eftersom att det är odelat så är det ju otroligt skönt att drilla fisk på. Du känner ända ner i rullfästet liksom. Det är otroligt skönt faktiskt att drilla fisk. Även fast fisken är lite mindre som den här på 79 var, så är det otroligt skönt att drilla fisk på alltså. Men sen är det ju en nackdel att det är odelat. Att det är svårt att frakta med sig. Har man en mindre bil får man inte alltid med sig spöet. Men jag gillar det alltså. Det är skönt här. Jag ser fortfarande väldigt mycket betesfisk på mellan 10 och 15 meter. Och det man försöker göra om det inte hugger hela tiden är att antingen får man testa fiska ovanför betesfisken eller så får man fiska under betesfisken för att se vart gäddorna står liksom. Sen tycker jag ofta att det är bättre att fiska ovanför betesfisken eller precis under. Och det är ju också svårt att avgöra vart man är med betet hela tiden. Eftersom att gäddorna har ögonen uppåt så är det lättare att få en gädda att stiga än att de ska märka betet och gå neråt. Så därför tycker jag att det egentligen i min taktik är att egentligen fiska ovanför betesfisken och ovanför gäddorna då, så att de kan stiga på betet istället. Men det är också en smaksak och inga regler utan undantag som jag brukar säga. Så ja. Och eftersom jag bara fått en gädda då så vet jag inte om mina teorier stämmer. Och det kommer man nog aldrig göra. Det handlar ju om med fisken att man kommer aldrig bli fullärd. Man tror att fy fan, idag har jag knäckt koden och imorgon åker jag ut och gör samma sak. Och så får man inte en fisk. Så ja, men det är svårt det där med gäddfisket tycker jag. Eller fisket överlag. Ja, det här bådar ju inte jättegott inför tävlingen som kommer. En fisk, två små pet. Ja, nej. Jag hittar inte huggvillig fisk tyvärr. Det är ju otroligt mycket betesfisk som sagt. Men ja, det är svårt idag. Antingen kör jag fel beten. Är inte på rätt ställen. Fel tidpunkt. Ja, det är ju mycket som kan spela in tyvärr. Eller så är jag bara dålig helt enkelt. Kan vara det också, men man vet aldrig. Det jag tänker nu är att sätta på ett nytt bete. Ett annat bete som jag fick ju på den här tjärtisen. Jag har haft även två pet på den. Men det är som att jag letar efter fisk nu. Tills på lördag så vill jag även testa runt olika beten och se om de hugger bete på något annat eller liknande. Som jag själv i båten. Annars om man är fler båtar så brukar man börja med olika betesyper och se vad som funkar bäst liksom. Men sen tänkte jag dra på den här. En dextertjäd. Det jag gjort också är att jag har satt in en rasselkammare i mitten av den. En tyngd i fram. Men även en svart sjunker screw-in dot här bak. Det får padden att röra sig mer sidligen. Och även kroppen att vinkla upp då. Så den får en mer vaggande gång. Och rasslet hörs ännu bättre. Och när vi fiskar så pass djupt. Och med så mycket betesfisk så vill vi att gäddan ska se vårt bete och höra vårt bete. Så att jag hoppas att det här kan funka. Vi får se. Men vi kör på en stund till. Då är vi igång igen. Efter att käka lite mackor till lunch. Livesänt lite med er på Instagram. Ska vi se om vi kan ta någon här på djupet. Annars får vi väl göra som han sa på Instagram, att jag ska gå in lite grundare och köra lite jerk, men då blir det väl bara sniper också tyvärr. Så det här är ju också ett helt nytt koncept här också igen. Nu kör jag själv som en vlogg. Så ni får gärna kommentera i kommentarsfältet nedan vad ni tycker. Om jag ska fortsätta göra lite egna såna här vloggar. Jag kan ju komma ut lite oftare än vad Fredrik gör. Då jag är ledig på vardagar också. Så då skulle jag kunna köra lite mer
andra fisken, typ streetfisken efter abborre och gädda eller såna här små korta pass. Jag kommer även köra ismete själv på vardagar. Så ni kan kommentera vad ni tycker och vad ni vill se i såna fall. Det jag ska göra eller vad ni vill veta eller lära er och sådär. Ja, nu har jag kört på djupet här några timmar. I betsfisken händer inte mycket alls. En fisk upp efter tredje kastet liksom. Sen har det varit stendött. Så jag ska lägga sista 40 minuter ungefär, en timme kanske. Och köra lite grundare in mot i vikar och vasskanter. Kör lite görpetsfiske den sista tiden. Så jag ska köra 5 kast till här på djupet. Med McTail med Big Tail. Och sen åker jag in och kör lite görkfiske. Se om det kan stå någon fisk där inne. Och inte annat kanske jag kan dra en snipa i alla fall. Så man får upp hoppet till på lördag i alla fall. Avsluta med en fisk kanske. Jag tror inte det syns på kameran tyvärr. Men det är helt otroligt vad gäddorna jagar i den här. Så jävla vassnära. Det flyger betesfisk och man ser gäddorna bara flyga efter betesfisken. Det är helt sjukt alltså. Just nu är det där inne. Ja, då vill jag köra lite grundare fiske i en vik här. Men jag kör just nu en busterjörk för en hotpike. En av mina personliga favoriter. Levererar ofta fisk. För mig i alla fall. Här har vi den. Ett otroligt bra bete enligt mig. Busterjörk överlag är ju otroligt bra. Lättjörkat. Får både mycket småfisk, storfisk. Ja, det är ett bete de verkligen har lyckats med. Och det har slagit hårt i sportfiskevärlden. Så är det ju. Sen kommer det ju mycket nytt nu som konkurrerar med alla de här betena som har funnits ett tag. Men så vi ser om vi kan dra någon liten fisk i alla fall. Så man får bli lite varm i kläderna inför lördag. Ja. En liten jävel. Han är små, han är liten, men han är väldigt tjock i alla fall. Vilket hugg då. Och hela jiggen är förstörd, ser jag. En liten jävel, men otroligt fet och sjukt roligt. Kolla den här buken alltså. Oj, oj, oj. Han här har mycket fisk i sig just nu. Han ska få simma hem. Oh, såg ni det där eller? Jävlar. Vilken fart han kom med. Ingen stor fisk. Det var sjukt roligt i alla fall. Jag håller på att skita på mig också. Kan jag lova er. Det gäller att försöka få ner betet mellan vassstråna här. Så att den går i vattnet hela tiden. Annars har de inte ens åka upp mot vassstråna. Då kommer de inte gäddorna. Vilket hugg. Åh, shit. Nej, igen kom han. Två gånger var han på. De är så galna här. Vi ska se om man kan ta igen. Shit alltså, de är så brutala. Ja, där sitter en liten till. Det satt en liten till, hörni. Ja, det ska se. Han har helt slukat hela betet han har gjort. Och den här är ju
jätteliten, men shit vad de flyger på betorna. Tjock som var den också. Ja, sista kastet då. Alltså shit alltså. De hugger så jädra hårt här inne. Fy fan vad roligt det är. De som säger att det inte är kul att fiska småjäder också, de är ju helt fel ute. Självfallet är det roligare på större fisk. Men de här huggen är ju helt brutala just nu. 67 cm här lilla jäda. Han ska få simma hem igen. Och jag ska röra mig mot båtrampen. Hör nu, är det slut för idag. Då var den här fiskedagen slut. Några timmars fiske. Tyvärr bara en godkänd fiske upp. Sen på slutet drog jag några små, men bara för att få lite spöböj. Men annars väldigt trögt. Det är väl båda väl inte jättegott inför helgens tävling. Men ja, vi kommer kämpa på så gott vi kan och hoppas att vi drar några fler än idag. Idag var jag själv också så. Men sen vill jag att ni kommenterar här nedanför vad ni vill se i kommande vloggar. Om jag ska släppa några fler när jag kör fiske ensam. Om ni vill se något annat roligt eller vad som helst, så kommentera gärna där nedan. Tycker ni om det vi gör, så tumma upp klippet. Glöm inte att trycka prenumerera-knappen. Det hade vi uppskattat. Ja, så ses vi väl i nästa film. Let's fish!